around them. Ska vi se dem under vattnet? Där är babbosfötter! Ser du? Kan man filma babbosfötter? Sådär! Ja, det är den till... Det är kors andra sidan med stranden. Fryser du, gubbe? Nej. KFC, det blir Mauris första KFC. Jag äter KFC när vi var i Sydafrika. Nu kommer pappa med maten. Jag ska ta den nu. Vilken leende. KFC. Hej, det är Bobo.
Majen, vänta med. Spela piano.